förstocker eller? Men i Riksorganisationen för Sveriges kvinnojourer, ROKS, hyllas också militant feminism. Att kalla en man ett djur är att smickra honom. Han är en maskin, en vandrande dildo, en emotionell parasit, en biologisk olycka. Manlighet är en bristsjukdom. Den här som jag upplevde otroliga hatet gentemot män och vad män står för. Kvinnor är bra och män är dåliga. Man ska tro på kvinnor men inte på män. Alltså en svartvit, lite biologisk inställning. Trots en allt mer radikal feminism har också inflytande över politiken växt. Men det har krävt skickligt lobbyarbete och samarbetsvilliga politiker. Jag menar, jag har varit på tillställningar där man har stått upp och sjungit häng alla männen och döda alla männen, och där jag gick ifrån och var djupt chockad alltså. Valt bort ganska många män i mitt liv. Alltså sådär. Jag umgås knappt med män längre. Jo, alltså helt klart det blir så att man väljer bort män i större och större utsträckning. Mm. Så har det blivit. Det är skönt att vara bland tjejer när man kan vara sig själv. Och det har ju också varit en stor process för mig att få insikt i att jag trivs mycket bättre med bara tjejer. Förut, för något år sedan, kanske 2-3 år sedan, då var jag ju helt emot att ha separatism till exempel, där man bara är kvinnor. Så. Emma och Elinor har som alla som vill arbeta på en rockskor fått gå en kurs i kvinnojourskunskap. Här på Umeå kvinnojour är Gunilla Nordenfors med och utbildar de nya. Ja, det är just det här som har kommit fram i forskning också. Att män slår för att de vill behålla makten över kvinnan. Och kontrollen. Och visa att det är han som bestämmer. Och också då för att det fungerar sexuellt som det gör idag. Att det handlar mycket om våld. Sex och våld hör ihop, och att det kan bli för många män. Alltså de får en lustkänsla av att använda våld. Gunilla Nordenfors har också varit med och författat litteraturen till jourens kurs. Kriget mot oss kvinnor pågår för fullt i hela världen och i Sverige. Men vi formerar oss i kvinnojourer och i andra kvinnoorganisationer. Vi bygger våra fältlasarett och gör det möjligt för kvinnor att säga ifrån. Emma och Elinor beskriver kursen som ett feministiskt uppvaknande. Det är liksom aldrig att man tar någon man eller kille fiven. Mm. Och liksom bara, ja men det, varför skulle inte han vara en schysst kille? Så tänker man ju aldrig nu. Hur tänker man istället? Att ja, men han är väl precis som alla andra. Att han tjänar precis lika mycket på det här samhället som alla andra. Att den här orättvisan består. Och Gunilla Nordenfors ser män som inte är våldsamma mot kvinnor som undantag. Jag tror ju att det kan finnas några enskilda män som inte skulle kunna göra det faktiskt. Som inte skulle kunna använda våld. Men jag tror att det stora flertalet kan göra det, och kanske också fler skulle göra det om de inte riskerar fängelsestraff eller riskerar någonting själv. Slå en kvinna. Ja. Det handlar ju om makt i grund och botten. Att män har haft väldigt länge makten över kvinnor och barn, och att de kommer att använda alla medel för att behålla den här makten. Och då måste man måste ju hålla, vill man behålla makten över någon måste man ju då liksom trycka ner den personen. Såg ni det så här innan ni engagerade er i kvinnoarbetet? Nej, det gjorde inte jag. Inte alls. Jag kände väl att det var någonting som var väldigt fel, men man kunde inte sätta fingret på vad det var och varför eller hur. Gunilla Nordenfors ser även män som inte skulle tvinga till sig sex som undantag. Många män kan ju liksom tvinga till sig sex, och kan
många män är inte intresserade av att hon verkligen tycker att det här är roligt. Gäller det där de flesta män också, tror du? Ja, det tror jag gäller de flesta män. Men jag säger inte att det inte kan finnas något undantag. Tror du att de flesta män också våldtar kvinnor? Ja, kan man säga.